börja köra höj igen. Det känns hyfsat bra högst. Första körningen efter igenskakningen. Ni får se vad vi håller på med här och så ja, kolla om ni vill, om ni orkar. Här har vi då Sjölandas värsta åk. Det är en Ford Transit, osmodell okänd. Men det är inte så noga. Det är grejer det. Undrar om Pomeranjongen sitter där någonstans. Hallå! Ja, just det. Ja, ja, det är zonen han bor i Sjölanda. Han får vara beredd på det värsta. Sjölandas mest ökända fäddobus. Det här är jäkla grejer. Nej, ja, jag tillbringar man förra helgen x antal timmar i. Så är det med ett. Ja, det var ju med Hellner här. Nu är det så att det är en ny vlogg på gång. Sak var. Så att det har ju kommit snö och grejer här i veckan som vi inte kanske var beredda på. Men då gör vi det bästa av situationen. För livet är för kört för att ha tråkigt. Det här känns inte bra. Det här känns inte alls bra. Här har vi då Eddie med snö i ena havet. Och Viken är väldigt nöjd med oturen, eller? Den vaknade så var den här. Gå nära, gå närmare. Det var la roligt. Finbyxor är på. Ja. Ja. Fy fan. Jag ser inte ingenting. Lägg av! Det är fruktansvärt här och Jösses ställ vi av. Fruktansvärt bra allt. Oh, herregud. Varför ska han alltid bli frösen, blöt eller sketen när man är med den i gubben? Det har jag undrat länge. Tjena! Ja, det är när jag ligger i hjulspåren så här. Ja. Så... Aj fan. Hej du. Nu ska han åka spark här. Ja, kom nu krut. Ska krut åka spark? Nej. Jo. Oh, nej. Vad jävlar vad blöt han blev du? Nej, så jag ska jobba med dig, men han blev ju blöt istället. Ja. Nu har jag skit på linsen här med. Ja. Förbannat. Ja, är du med då? Ja. Jag är vi en 360 då? Jag är redo. Och nu fan lite kärringstopp. Ja. Ja, tack för dig. Häng med! Ja, det hänger med! Viggen, är du med? Ja! Det är bra!
Jajamän. Nu sitter du fast. Du drar en trä in till dig! Det gick käpprätt åt höger. Va? Är det här bakom? Ja, det är en innebära buske. Akta dig för de skötterna, det är inte roligt. Förbannat. Kommer du aldrig upp? Här? Ja. Jag kom inte upp det. Nej då? Ja, jag är med. Jag är med. Kör! Vad fan sätter du nu då? Fina gistappar här. Ja, det var grann, du. Fötter ungefär. Vad sa du att? Det är som att ha två badkar på fötter ungefär. Ja, det är gott. Ja. Varmt. Ja, det är verkligen. Det är varmt. Det är bra. Det är bra. Ja. Det är gott, det är gott. Alltid skönt att ha badkar på fötter. Ta ner sig igen. Ja du, det går. Det är bara ge han. Du är förbi. Det kanske han inte var. Okej, nu ska jag. Lite bajsen hör det eller? Ja, lite grann. Lite grann. Då vet man att då kan man luta ett par grader till. Nu är han skiten hur det är. Det är lugnt. Jag känner att jag var sket i nu det är på gången jag åker med den stölden. Det är ingenting man kan hålla undan. Nej, jag får acceptera det. Ibland kommer det lite brunt. Ja. Jag sa det bara att ladda. Ja. Du är nöjd med oturen eller? Ja, det var på det berömda. Ja, jag tyckte det gick rätt så bra. Och så kommer det se sketmässigt ut på filmen. Ja, det är ju det. Så gjorde jag också innan. Det var jättejobbigt. Gjorde du det? Ja. Ja. Det var nära. Ja. Men ändå gick det åt helvete. Jag känner igen detta fast från ett annat ställe. Så var det jag som inte kom upp. Och nu provar jag inte ens. Vad grejer du med?
Det var det. Nu så! Idiot. Är det min tur nu? Ja. Åh, jävla unge. Gillar ni det vi håller på med här så får ni ju börja gilla och kommentera. Ja, så kan du prenumerera. Vad sa du? Prenumerera, tror det heter. Det blir bra. Jajamän, ni vet hur det står. Hej på er. Här nere. Här. Ja. Jag vet inte vad det är någonstans. Ja. Vad sa du? Jag får inte förstöra frisyrerna. Nej. Då får han ha det under hak. Ja. En gång till. Va? Vad sa du? Jag får inte förstöra frisyrerna. Nej, men vad ska vi göra då? Vi sälla. Ja, men vad? Nej, jag skär ut toppen här varför. Ja, men vad ska vi hitta på? Vad är tanken? Vi ska på kalas. Ja. Kom här. Ja. Vem fyller år då? John Modelius. Ja. Isabella. Ja. Isabella Fredrik kan jag lova. Ja, en kollega till mig. Ja, precis. Ja. Jag får nog lägga den. Ja, ta du där. Ja, ja. Jättelad. Det är bra fjasen den är du. Präst. Han har ju skett ögonbryt. Va? Han har ju skett en sån fan i huvudet. Jag tar bort det då. Men vadå? Ja, jag har blivit lite bräckligt. Jag har slut. Håll den. Ja, jag tror du skulle... Vad fan är det? Åh jävlar vad kallt det var. Alltså, det luktar gott. Tja, nu har du två ögonbryn igen. Fan, vad grant. Ja, tack. Mycket kanon. Ja. Jag tar den. Vi är på väg på till ett kalas. Kollegan fyller år, han fyller, vad fan fyller han? 21? Jag har inte en aning om hur gamla han är. Nej, det är inte snoga. Bjuda på redig med värme. Ja. Lite kärlek.
lite lätt så. Ja. Nu jag kan ha tändare förresten. Du, titta här. Hur blir det så då? Aj! Ja, men det brinner satan här nu snart. Ja, vi ska ju göra en häftig entré. Ja, tack. Vi ska göra först här, ja. Ja, det tror jag. Akta nu så drämper det där. Nej, jag ska försöka. Jävlar vad det brinner nu. Kolla. Brinner det gud. Satan! Varför? Det var ingen som sa det var brant uppförsbacke med hål i. Du får lade vänta så vi kommer fram. Ja. Eller är det de här? Ja, ja det är det. Jag kör rätt in här bara. Ja, det är bra. God dag. Ja, kungen och kungen. Mars, här. Ja, det blir fint. Inte för den här kanten bara. Det blir jättebra. Vi kan. Du sa ja. Ja, så var jag. Skitfint. Ja, vi vill göra en häftig entré. Ja.